Ett studieliv på Åland är annorlunda. Annorlunda på ett bra sätt. Det är mindre, närmare och mer familjärt, inte bara i skolan, utan även på fritiden. Jag har mindre än 10 minuter på cykel till och från skolan, fotbollsträningen och matbutiken. I skolan är det enkelt att ta kontakt med lärarna och den lilla studerandekåren anordnar både mysiga spelkvällar och festliga pubrundor där det är enkelt att umgås med studerande från andra program. Det var förresten på en av Skålas pubkvällar som jag lärde känna Fanny, min bästa kompis. Vi snackade fotboll. Hon spelade i ett lag som behövde nya spelare och bjöd snabbt med mig på träning. Det var ett tag sedan jag själv hade spelat och jag var lite ringrostig, men det gjorde inget. Alla var hjälpsamma och jag blev snabbt en del av laget. Mellan plugget och fotbollen umgås jag även med några från klassen. Vi brukar fira avklarade tentor och inlämnade uppgifter med bastu och dopp i havet, oavsett årstid. Det bästa med att studera på Åland är att jag har hittat en plats som känns som hemma.